Trafikplats Ljungarum i Jönköping är en viktig knutpunkt. Den förbinder Sveriges tre största städer. Idag trafikeras den av cirka 80 000 fordon varje dygn. Trafikverket planerar att bygga om trafikplatsen för att både framkomligheten och trafiksäkerheten ska bli bättre. Dessutom ska risken för köer minska. Vi ska nu titta närmare på hur vi planerar för en bättre trafikplats. Det blir extra körfält på E4 mellan trafikplats Ljungarum och trafikplats Råslätt i båda riktningarna. Det blir även extra körfält på E4 mellan trafikplats Ljungarum och trafikplats A6 i norrgående riktning. Både E4 och väg 40 får två körfält i varje riktning genom trafikplatsen. Här kommer trafik från E4 ansluta till väg 40 mot Göteborg. Trafik från väg 40 till E4 ansluts här. Nu ska vi följa trafiken på E4 söderifrån, genom trafikplatsen och in på väg 40 mot Göteborg. Ansluter vi till befintlig sträckning för väg 40. Vi ska nu följa trafiken på väg 40 från Göteborg, genom trafikplatsen och in på E4 mot Stockholm. Här ansluter vi till befintlig sträckning för E4 mot Stockholm. I trafikplatsen byggs 8 nya broar som klarar tunga godstransporter. Vi sätter upp bullerskydd för att skydda boendemiljön i områden intill E4 och väg 40. De utformas för att smälta in i omgivningen genom en kombination av murar med natursten, bullerskärmar, växtlighet och befintliga vallar. Landskapet skiftar och har olika karaktär. Gestaltningen knyts samman genom temat John Bauer. Trafikplatsen blir en ny entré till Jönköping. När projektet är klart ökar både framkomligheten och trafiksäkerheten. Dessutom minskar risken för köer och det blir ett bättre flöde för både lokal och nationell trafik.